Ja, striderna runt om i Ukraina har fortsatt under natten och värst verkar ju striderna vara i Mariupol där Ukrainas president Zelensky säger att över 100 000 människor är fast i den belägrade staden. På plats i Lviv har vi vår utsände Jona Kjellgren. God morgon Jona, hur har natten varit hos er? Här har det varit lugnt. Igår var det flyglarm, ständiga flyglarm, inga attacker dock. Men under natten har det faktiskt inte skett ett enda flyglarm, så det har varit en lugn natt här. Men läget i Mariupol beskrivs ju som en humanitär katastrof och det har varit attacker på både skolor, teatrar, sjukhus. Vad är senaste nytt därifrån? Det här är problemet. Vi vet inte längre vad som pågår i Mariupol. Det är ett stort problem. Det finns inga journalister kvar i staden. Det finns ingen kontakt med människor som är i staden. Folk som är här försöker få tag i sina vänner och bekanta och familjemedlemmar som är kvar där. Men det går inte längre att få tag i dem. Vad vi vet är att det finns kroppar som ligger på gatorna, döda överallt, att man inte har mat, man inte har vatten, man inte har värme, man inte har el. Men vi vet inte hur många människor som är fast i skyddsrum som har bombats sönder, exakt hur många som har dött, om folk börjar dö av uthungring eller om det fortfarande finns proviant. Där har vi helt enkelt inte längre information. Vi kan väl säga att det verkar vara den värsta humanitära katastrofen i Europa sedan kriget i Jugoslavien i alla fall, ex-Jugoslavien. Men vi vet inte exakt hur stor den här humanitära katastrofen är nu. Det rapporteras även om strider i Kiev. Det verkar som att ukrainska styrkor är på offensiven. Vad har du hört om det? Ja, där har ukrainska styrkor på den västra, nordvästra sidan av Kiev lyckats enligt rapporter ta sig runt de ryska styrkorna och omringat dem i den delen, den nordvästra delen av Kiev, för att skära av deras kontakt med resten av styrkorna som har invaderat landet. Och det är förstås en taktik för att skära av dem där så de inte får in förnödenheter, de inte får in mat och de inte får in mer vapen. Så det ses ju, om de här rapporterna stämmer, vilket de verkar göra, som ett framsteg i försvaret av den ukrainska huvudstaden. Mm. Tack så mycket för den rapporten, Jona Kjellgren, med oss direkt från Lviv i Ukraina. Jona har ju faktiskt bevakat på plats det här kriget och gör det just nu. Nu, Rolf Borseryd, utrikeskommentator. Det kommer så mycket uppgifter hela tiden. Man vet ju inte riktigt alltid hur man ska bedöma, hur man ska värdera dem. Men ska vi prata någonting om alla de här bomberna, vakuumbomberna? Det kommer det återigen uppgifter om att ryska styrkor använder de här. Vad vet vi om det här? Vi vet, det kom ju en del information om det här tidigare under kriget. Vi får väldigt lite information. Nu kommer det igen. De är naturligtvis oerhört effektiva och de ställer till enorm förödelse. Det här är ett sätt förmodligen för Ryssland att visa att vi kan, vi har mera. Tro inte att vi är på reträtt på något vis. Och det här kanske också är en del av den krigföring som Ryssland har inför ett möjligt eldupphör, en möjligt fredssamtal. Det låter lite för mycket kanske än, men ändå att man kan börja samtala på allvar. Det ligger inte riktigt framme än, men Putin kommer ju förr eller senare förmodligen gå med på det. Han kanske vill försöka flytta fram sina positioner mer och framförallt smula sönder Mariupol fullständigt för att då ha kontroll över hela området från Donbass ner till Krim innan han går in i några som helst samtal. Men att flygangreppen ökar, ska man också se det som en orsak till att de har svårt att komma fram på marken, ryssarna? Ja, absolut. Det är ett skäl till. Och många har ju förundrats över, militära experter har ju förundrats över varför man inte har använt mer av luftangrepp under det här kriget. Mm. Uppenbarligen så är det ukrainska försvaret tuffare och starkare och bättre. De har fått in vapen från väst som skjuter ner både helikoptrar och flygplan och gör det svårt för de ryska flygangreppen. Men det är ändå där de har varit mest framgångsrika. På marken är det närmast ett helt stillastående krig. Det är små positionsförflyttningar från båda håll, men det är inget avgörande. Man kommer inte vidare, så att antingen blir det ett oerhört långt
varit krig där ryssarna försöker nöta ut motståndaren. Mm. Eller också hittar man någon väg framåt, som jag är inne på, till någon form av samtal. Men jag tror att det är en ganska lång väg dit innan man... Hur ser de politiska ansträngningarna ut? Vi har ju ett toppmöte till exempel på torsdag. Vad kan det här leda till? Ja, det är viktigt nu ändå att Joe Biden kommer till Europa. Symboliskt av oerhört stor vikt. Enigheten inom NATO. Han ska träffa EU. Han ska ha möte med G7. Sammanhållningen i västvärlden mot det ryska angreppet. Och Joe Biden har på nytt varnat för biologiska och kemiska vapen som Ryssland kan komma att använda. Ryssland avvisade, och för, om ni minns det, 2017 tror jag att det var, då fick ju organisationen mot biologiska och kemiska vapen Nobels fredspris. Mm. Och då applåderar man Rysslands nedmontering av de här vapnen. Om de har byggt upp nya eller om de skojar med oss redan då, Ryssland, det vet vi ännu inte. Men det är en varning som Biden kommer med nu, att det kan komma att användas. Och sen ska han försöka också besöka Polen med flera miljoner flyktingar och ge stödet. Och sen talar man om att man ska få ännu fler luftartilleripjäser in till Ukraina för att stärka försvaret av Ukraina. Du är med oss under morgonen och följer utvecklingen i Ukraina. Tack så länge, Rolf.